julgranar gör nytta i Stockholm. Sändare håller koll på dementa i Skåne. Havsörnen tillbaka i Tosteberga. Och rusning till domkyrkan i Lund. Hej allihop och mycket välkomna till den här vårens allra första Landet runt. Nu är vi med er igen på lördagarna ända fram till sommaren. Och vi ska börja med att besöka Marta Törnsjö i Havlaryd norr om Halmstad, en av SMHIs allra trognaste medarbetare. Varje dag i ur och skur i mer än 30 år har hon hållit koll på vädret. Väderobservationer har det gjort sedan länge i Havlaryd utanför Simlångsdalen. Till en början var det Martas granne som började 1913. Och i början av 1970-talet var det alltså Martas tur att ta över. Arbetsuppgifterna står egentligen på hennes man Yngve. Men som Marta säger själv, det blir bara riktigt gjort om hon gör det själv. Därför har det fallit på hennes lott att utföra arbetet. Men på plaketten för trogen SMHI-tjänst står det Yngve Törnsjö. Det har varit mycket trevligt. Men vad tänker du, är ju ändå varje dag som du måste göra. Ja, men det har gått bra. Jag har inte varit ute och rest så mycket när han hade ko och så kunde jag inte gå hem för så tidigt på morgonen. Och det är ju klockan 8 på sommaren och 7 på vintern. Då får jag upp varenda morgon. Tycker du inte att det är jobbigt då? Nej då, det tycker jag inte. Jag tycker det är roligt. Arbetet innebär att Marta varje morgon går ut och kikar i sin behållare för att se om det kommit något regn. Sen fyller hon i resultatet i en loggbok och ringer även till SMHIs automatiska telefonsvar och knappar in hur mycket regn det var i behållaren. Då skriver jag upp det ju, hur mycket jag har i boken och så den jag ska skicka upp. Har du aldrig glömt av det? Någon, kanske någon gång, men då har jag tänkt på den på dagen, så då har jag ringt av när jag kommer ihåg det. Men det är inte ofta det händer, så att säga. Varje dag i ur och skur, men tröttnat har hon inte gjort, trots att Marta fyller 79 senare i år. Men helst vill hon att spannen ska vara tom när hon kommer ut på morgonen. Hon gillar inte regn, även om det är det hon ska mäta. Numera går hon även bara upp på morgonen och gör sin väderobservation. Sen kryper hon ner i sängen igen. Det är bara att gå upp och göra. Sen nu när jag blivit pensionär så lägger jag mig jämte gubben igen. Hur länge till tänker du fortsätta då? Nej, det vet jag inte. Det är så länge jag åker och kan. Och för vädrets och klimatets skull så bör vi minska vår elförbrukning, det är väl de flesta överens om. Och det går faktiskt att minska användandet av el rejält, både hemma och på jobbet, det menar en expert. En elkonsumtion som bara växer, det är väl den vanliga bilden av framtiden. Men det finns alltså experter som tror att utvecklingen går i rakt motsatt riktning. Vi kan spara ungefär en tredjedel av vår nuvarande elförbrukning med god ekonomi, det är min bedömning. Frågan är hur det ska gå till. Så här har han tänkt sig det. Låt oss börja med de energisnåla lysdioderna. Vi har tidigare visat de här i Mittnytt. De finns men är ännu bara marginellt kommersialiserade. De drar bara en fjärdedel så mycket ström som ett kompaktlysrör gör. Där kan vi spara 1,5 kärnkraftverk i Sverige inom fram till 2015 genom helt enkelt satsa på ny energisnål belysning. Även gatlampor finns numera tillverkare av lysdioder. I framtiden kan de komma att drivas av dagsljus och batterier. Det finns faktiskt företag i Alingsås som säljer solcellsdrivna gatubelysning. Och så uppvärmningen, ytterligare en spargris. Installation av värmepumpar är sedan några år i full gång. Där kan man ju då tro att det går att spara så där två reaktorer, alltså 10, 12, 15 terawattimmar fortfarande på direktdelen. Och det är på full gång kan man säga. En besparingspotential på en eller ett par kärnkraftsreaktorer tror han på.
Och så var det då all annan elektronik i hemmen. De nya apparaterna drar betydligt mindre än de gamla apparaterna. Du har nya kylskåp som då var hälften så mycket ström som de som gjorde för 15 år sedan. Och de nya datorerna, de är snart självförsörjande på el. Jag kan ta ett exempel. Intel, som är den största leverantören av processorer, de har nu utvecklat och börjat sälja sin nya processor, Atom heter den av någon anledning då, som ska ersätta deras tidigare processor Celeron och dra bara en fjärdedel så mycket ström. Och i och med att den drar mindre ström så behöver man mindre fläktar för att kyla elektroniken också. Därmed bör energiförbrukningen på kontoren också sjunka dramatiskt och inte bara på grund av att datorerna drar mindre ström. Jag var med här kring år 2000 och utvecklade inom ram för International Energy Agency. Vi hade den här teknikupphandling för kopiatorer. Och då tog både Canon och Ricoh fram kopiatorer som drog bara en fjärdedel så mycket ström som vanliga kopiatorer. Och tittar vi då på, EU har ju nu kommit med ett direktiv om att såna här standby-effekter ska ner under 0,5 till 1 watt. Så att med den här nya tekniken som ju är utvecklad då, så kommer som standby-effekterna att vara ett minne blott inom 3-4 år då, och så vidare. I veckan så var det 20 Knut och dags att dansa julen ut, bland annat i Munkfors. Jag brukar vara här vartenda år. Är det skoj? Mm. Varför då? För att jag är van vid ett och så är det roligt att dansa runt grana och så. Ja, idag är det 20 Knut och då ska julen dansas ut. Och den traditionen är kanske extra stark just här i Munkfors. Idag är det den traditionsenliga Knutfesten. Något som har firats sedan början av 1900-talet här. Jag tror att det är sedan 1910-1920-talet någon gång som vi hört de äldre tala på att de startade den här traditionen. Det är bra uppslutning här idag. Ja, mycket bra. Vi brukar ha en 200 godispåsar att dela ut och sen är det ju kanske en 400-500 totalt på en kväll som är här. Har råttan tappat svansen? Ja. Men hur ska det gå då? Jag vet inte. Varför har du klätt ut dig till en råtta? Jag tycker om den. Hur är det att vara en papperskorg? Ja, det är lite skräpigt men vi vill hålla Sverige rent. En kanin. Varför då? Hon tycker den är gullig. Har du varit på Knutfest förut? Mm. Hur är det då? Ja. Det var inte lätt för juryn att välja, men priset för bästa utklädning gick till tre tuffa rallybrudar. Och efter den här dagen så är julen slut? Ja, vi ska nog packa ner grejerna sen och så ska vi ladda upp för nästa år igen sen. Blir det Knutfest igen? Absolut. Men frågan är då hur och var man ska kasta granen. Ett bekymmer för många, åtminstone i Stockholm. Sannolikt snart på en trottoar nära dig. Ja, senast imorgon ska de ut, om man följer traditionerna. Fast frågan är ju hur. Sätten är många. Den här bilden är från ett sopnedkast i Liljeholmen. Jag tänkte ha kvar mig på balkongen till någon gång i vår. Sen tänkte jag kasta den i vattnet. Ja, jag har inte riktigt det problemet. Vi har plastgran, så det går bra så. Ja, här inne i stan har vi ingen då, men jag har väl sett en granne som ställer den utanför, på trottoaren utanför huset. Så han har stått och barrat där så det är fullt av barr och så står granen kvar än. Får vi se vem som kommer bära iväg med. Men att dumpa granen på gatan, det är faktiskt ett lagbrott. Ja, i första hand ska man lägga den i grovsoprummet som fastighetsägarna ska tillhandahålla. I det fall det inte finns, då har stan 5 återvinningscentraler som man ska lämna granen vid. Och det är värt en hel del att återföra granen till kretsloppet. Insamlade julgranar blir fjärrvärme och el i Högdalenverket. Och en gran räcker för att köra 4 tvättmaskiner. Några 100 granar kan driva en kyl eller frys ända till nästa jul. Men det finns alternativ återvinning. Det är från folk i bostäderna här omkring i området som skänker granarna när de kastar ut dem efter jul. Gillar getterna det här? Det tycker de är kalas.
Och där byter vi ämne och beger oss till Malmö. Varje år så inträffar hundratals incidenter i Skåne där demenssjuka går vilse och anmäls försvunna. Men sedan ett år tillbaka så finns i Malmö ett system som gör att de kan hittas igen. Larmcentralen är Kim. Ja, hejsan. Dam eller man? Vad som händer när vi har fått in en sökning på telefonen är att vi går in här i en lista och letar upp den nödsändaren som vi ska söka på. Med ett enkelt klick så begär vi en position på sändaren. Och det innebär att vi efter 20-30 sekunder får upp en prick på kartan. I detta fallet är det på Korsvaksgatan. I Malmö är det cirka 5000 personer som har en demenssjukdom. Och av dessa är det 4 stycken som har den här typen av nödsändare. Anders Kjellberg tror att fler kommer att efterfråga nödsändaren, som enligt honom innebär mycket för de anhöriga. De tycker givetvis att det är en trygghet. Därför att deras maka kanske går en runda på en halvtimme varje eftermiddag. Och då vet de att skulle han eller hon vara borta mer än 45 minuter, en timme, så kan jag ringa till larmcentralen. Och så kan de göra en sökning på min make eller maka. Polisen i Skåne och Blekinge får årligen in 300-350 anmälningar om försvunna dementa personer. Och de är mycket positiva till nödsändaren. Vi tycker det är jättebra. Vi har ju många ärenden som rings in hit när då äldre, dementa och liknande saknas från bostäder, hem och liknande. Och får då lägga ner ofta stor resurs på att hitta dem. Det är viktigt att hitta sådana personer snabbt. Både polisen och Malmö anhörigförening tycker att fler demenssjuka personer bör utrustas med nödsändaren. Framförallt med tanke på att ett försvinnande kan få ödesdigra konsekvenser. Personen kan ju vara borta i flera dygn då och bli nedkyld och uttorkad. Och även om det inte alltid går så långt, så är ju oron för att det ska hända är ju väldigt stor för anhöriga. Nödsändaren har dock brister. Den fungerar bättre utomhus än inomhus. Och det är inget för en ensamstående. Man bör vara 2 i hushållet. En behöver se till så att den här underhålls laddas, är påslagen med den som är ute och går och som kanske inte kan orientera sig riktigt i tid och rum. Vi har hittat din man. Han står på Korsvaksgatan 5, parkeringsplatsen. Du hämtar honom själv. Från Skåne ska vi norrut till Malå i Västerbottens län. Där har man kämpat i många år för att komma in på den lukrativa marknaden för test av däck och bilar. Och nu är testförarna äntligen på plats. Lagom till den kanske värsta krisen någonsin för bilindustrin. Ja, just nu testas koreanska däck i skogarna runt Malå. Det är däcktillverkarens tyska kontor som lagt sina tester här. Also es ist immer gut, noch eine Alternative zu haben zu einer bestehenden Winterteststrecke, da es heute ja nicht mehr unbedingt sicher ist, dass man Schnee hat, wenn man ihn braucht. Under många år har även Malå kommun jobbat för att få hit biltestare. Det är en bransch som inneburit mångmiljonlyft för grannkommuner som Arvidsjaur, Arjeplog och Sorsele. Men Malås försök har hittills varit fruktlösa. Nu har 6 lokala entreprenörer gått samman och bildat företaget Lepice och fått hit de första biltestarna. Ja, det är ju skönt att få igång en verksamhet nu det första året. Vi trodde ju att vi kanske skulle ha ytterligare ett år med marknadsföring och försäljningsarbete. Så det är ju kul att få lite rull på pengarna, så att säga. Men hela bilbranschen är ju minst sagt i kris just nu. Det rör sig om. Vi vet ju inte alls hur det kommer att se ut i framtiden. Men vi vet att den, i alla fall, är det, vi har ju tryck från asiatiska tillverkare, så att det kan ju vara en chans också för en nystartat företag då, att den gången där rör sig runt i grytan, att vi en större möjlighet att som en ny aktör komma in då. Och Thomas Camilli kan tänka sig komma tillbaks till Malå. Aber von dem was hier gemacht werden kann und was die Leute hier auf die Beine stellen, ist es auf jeden Fall für uns eine Option wiederzukommen, ja. Och nu till en ljus glimt på arbetsmarknaden mitt bland alla dystra krisrapporter. I Nol i Götaälvdalen ska vi nu besöka en framtidsindustri. De här lokalerna, de kommer att fyllas.
med produktionsutrustning och produktionsfolk. När då? Om jag säger så här att i slutet på 2009 så har vi då en ganska stor verksamhet här. Men först 2010 räknar vi med att det kommer att bli utveckling på tillverkning och vår verksamhet. Men först måste vi backa i tiden till sekelskiftet här invid Göta älv. Tudor la ner sin batterifabrik och 275 anställda sades upp. Då startade Ale kommun tillsammans med industri och högskola ett forskningscentrum för att hitta en ny framtid. Här har vi kommit fram till en idé som vi tror är väldigt viktig. Inte bara för Ale utan för hela Göteborgsregionen och för landet. Och energitekniskt centrum för batterier och bränsleceller har nu alltså snart 10 år senare gett den första industriella avknoppningen. Med en helt annan sorts batterier än de som började tillverkas i NOL 1914. Är att man kan ersätta de här två idag då relativt gamla blybatterierna med 12 stycken sådana här. Så att det är ju en rejäl teknikuppgradering och både en säkerhet och en livslängdsförbättring för den här produkten. Ja, det är batterier till alla möjliga segment egentligen. Allt ifrån förnyelsebara energikällor och vindkraftverk till ända ner till små batterier som exempelvis golfbatterier eller till hjälmbelysning till motorcyklar och små applikationer så att säga. Så det är en bred skala produkter som kommer tillverkas här inne. De litiumjonbatterier som ska sättas samman i Ale bygger på järnfosfat och kan göras mycket kraftfullare än de batterier som idag finns i mobiltelefoner och datorer. Och enligt planen kommer ytterligare en fabrik att byggas i Ale 2012 för tillverkning av själva battericellerna. Då är det stora volymer. Vi kommer tillverka ett antal miljoner celler per år här. Mm. Så att, då är det stora volymer. Hur mycket folk kommer ni ha när ni går på max här om 3 år? Den fabriken vi ska ha för egna celler, den kommer att ha ungefär 100 personer. Den verksamheten vi bygger nu för batterisystem och elektronik kommer ungefär 100 personer den också. Sen räknar jag med 50 stycken hos underleverantörer som vi varaktigt köper av här. Vi räknar med att den elektroniken vi utvecklar här inne med våra ingenjörer ska gå att tillverka med ett mycket konkurrenskraftigt pris här i Sverige. Och vi behöver inte köpa det i Kina och Indien för att det går att automatisera till den nivån, så det finns en affär i att tillverka det lokalt och då kommer vi göra det. Nu ska vi ut på örnspaning, för på senare tid så har antalet havsörnar ökat kraftigt i Sydsverige. Från att ha varit nästan utrotad i Skåne så finns nu ett 80-tal örnar bara i Kristianstad-trakten under vintern. Du ska titta, och vilken tur du har. Vi befinner oss utanför Tosteberga norr om Åhus. Vi har knappt hunnit slå på kameran innan de första örnarna dyker upp. Det hade knappast hänt för 30 år sedan. Då fanns bara ett 20-tal havsörnar i hela landet. Idag utgör de här båda örnarna bara en bråkdel av ett 80-tal individer som varje år övervintrar i Kristianstadbygden. Jag tror det är ett bra resultat av de insatser man har gjort, framförallt från ideella krafter, att stödutfodra örnar och sen att vi har fått en minskad giftbelastning i miljön. Att havsörnen nu återflyger i området beror mycket på den här mannen. Här har vi djupfrysta svinlungor. I över 30 år har familjen Jarnemo matat fåglarna. Rätt så snart så insåg ju jag och hela familjen att här kan vi göra en insats för havsörnen som när vi började var verkligt illa ute i Sverige. Ja, det är ju fantastiskt att se denna stora vackra fågel. Och veta att vi kanske har hjälpt den med lite mat och klara livhanken. Örnarnas återkomst har också en rad positiva effekter på ekosystemet. I Kristianstad vattenrike har gästens aptit på vassrugg börjat förändra miljön. Men numera drar havsörnar dagligen in över området.
tycker att de gör ju faktiskt nytta genom att de hjälper till att hålla efter framförallt gäss som vi har väldigt gott om. Men i andra områden också skarvar som är en sådan art som många tycker har blivit allt för mycket av. Tillbaka till Tosteberga. Vi kryper in i buskarna i hopp om att örnarna inte ska kunna motstå frestelsen. Men nej. De här bilderna däremot har Lars Janemo själv tagit från sitt eget gömsle. En inte helt ovanlig syn numera. Jag tror nog att svenska havsörnstammen klarar sig nu. Men det är ju alltid bra att den får chansen att komma tillbaka till alla ställen där den en gång på 1850-talet häckade i landet. En miljardsatsning på kinesisk kultur planeras just nu i 12 kommuner i Gästrikland och Uppland. Och bakom turistsatsningen så ligger männen bakom Dragon Gate i Älvkarleby. Dragon Gate är ett unikt stycke Kina i Sverige. Här finns Kinas stora kulturella stoltheter i miniatyrkopior som kinesiska muren och terrakottaarmén. En rik kinesisk affärsman såg möjligheterna i ett hotell som höll på att förfalla här i Älvkarleby. Och nu ska Dragon Gate bli ett Dragon Land. Efter Dragon Gate har blivit färdig här nu så har vi fått mycket intresse från kinesiska investerare. De vill helt enkelt vara med eftersom det här har varit en succé så att säga. Dragon Gate har hittills kostat omkring 150 miljoner kronor att bygga och än är inte klart. Och Dragon Gate planeras nu att bli hjärtat i en helt unik kulturell och kommersiell turistsatsning i 12 kommuner i Gästrikland och i Uppland. Idén går ju ut på att göra investeringar i alla de 12 kommunerna, kinesiska kulturella investeringar för att göra hela området mycket mer intressant att besöka. Det kan vara tempel, skolor, nöjesanläggningar, allt som kommer från den kinesiska kulturen. Det är det som håller på att kristalliseras fram just nu. Idag drivs anläggningen här av affärsmannen och den före detta kinesiska diplomaten James Shi. Och det är han och den tidigare vd:n för Dragon Gate, Erland Ågren, som planerar miljardsatsningen. Tanken är att investerare och kinesiska kommuner tillsammans satsar pengar på att föra ut kinesisk kultur utomlands. Och James Shi berättar att det redan är två kinesiska kommuner intresserade. Det ena det är min hemkommun i Kina som heter Jinhua. Och den andra är en stad som heter Yantai i norra Kina. Och båda har deklarerat med starkt intresse för att vara med i Dragon Land. Och fler tror du kommer att ansluta sig? Det blir garanterat. I Sverige här så har vi varit i kontakt med 12 kommuner som det gäller. Och de har visat då ett stort intresse. Det låter ju som en nästan osannolik investering. Det handlar om investeringar totalt på över 1 miljard. Vad talar för att det här projektet kan bli verklighet? Ja, framförallt det stora intresset i Kina. Att man vill nu gå ut och investera utanför Kinas gränser. Och det pågår ju i och för sig i hela världen. Men Sverige är ett populärt land att investera i. Och Dragon Gate här har ju lagt grunden till att det här är möjligt att fortsätta. Kina vill bli ett starkt kulturland, en kulturnation, vill man framstå, inte som militärmakt. Och det har man satt som nationell policy idag. Så därför Dragon Land har kommit just med under mycket bra timing. Nu ska vi till domkyrkan i Lund som lockar rekordmånga besökare till sina gudstjänster. Hela 78 000 personer deltog förra året.
Det börjar bli trångt i bänkraderna i Lunds domkyrka. För varje år får kyrkan fler och fler besökare, särskilt till förmiddagsgudstjänsten på söndagarna. Jag tror att många drar sig till katedralen. Här kan man både vara anonym och bli innesluten av en delaktighet och en närvaro. Och jag tror kombinationen av de sakerna, de är viktiga. Tittar man ut över världen så är det så att katedraler drar mycket folk. Pilgrimsrörelsen drar många människor. Och jag tror att när man ska uttrycka sin tro så vill man göra det inte bara med tanken utan med kroppen. Och det får man tillfälle till i en stor kyrka som katedralen. Förra året uppgick antalet besökare till söndagens förmiddagsmässa till över 16 000. Det är 2 000 fler besökare jämfört med för 2 år sedan. Sammanlagt firades det ungefär 1 000 gudstjänster i domkyrkan under förra året och till dem kom drygt 78 000 personer. Det här är dagligen flera hundra människor. Och ingen känner sig betittad så att säga, utan man kan vara sig själv och sköta sina angelägenheter med vår Herre helt privat. Men det är inte bara besökarna som blir fler. Den här dagen är det dessutom prästvigning av 3 nya präster i stiftet. Jag tänker att det är också ett mycket stort ansvar för oss att få möta dessa människor på deras villkor. Tros, den kristna tro ser ju kanske inte lika traditionell ut idag och det finns en större öppenhet för att kunna tala om sin tro på ett mer personligt sätt. Så jag tycker det är spännande. Till Värmland nu, där tröjor utan tvång ska värma i vinter. Tröjor utan tvång kallas årets första utställning på konsthantverkarna Karlstad. Vi tyckte att det skulle vara spännande att se vad Sveriges stickare och stickerskor kan hitta på med den rubriken. Och vi har fått 19 stycken här som ska ställa ut sina tröjor. Och det är verkligen blandat. Härligt spännande faktiskt. Från Värmland till Gotland och Lärbro socken. I Lärbro socken på norra Gotland finns säkerligen en hel del som skulle platsa i ett inslag i Östnytt. Men för min egen del känns det som att 2 saker sticker ut. Det ena är det som i hundratals år varit en viktig del av traktens försörjning, kalkbrytningen. Och jag har tagit mig till Barläst kalkbruksområde. En gång en viktig utskeppningsplats för kalk och kalksten. Idag, klädda i den vackraste vinterskrud, står de gamla ugnarna och kalkladan kvar som en påminnelse om stenindustrins betydelse. Hela norra Gotland hade ju varit tillsammans med jordbruket en gång. Kalk och tjära var ju Gotlands stora exportvaror för i världen. Så att det har betytt otroligt mycket. Ja, precis som idag så skeppades kalken från Gotland dels till Sverige och dels till andra länder kring Östersjön. I början av 1900-talet fanns det 30-tal kalkbrott på norra Gotland, men de här relativt små brotten är nedlagda sedan länge och istället handlar det numera om storskalig brytning. Och det är den här storskaliga brytningen som ju på senare tid gett upphov till en intensiv debatt om stenindustrins framtid. Här i Lärbro är det fortfarande många som är beroende av kalken för sin inkomst. Vi är ju väldigt rädda om arbetstillfällena för att det är ju... Men vi är också rädda om vår natur. Och
det har tagit sådana former med, och sådana arealer som, så att man börjar fundera. Så jag tror att stämningen har blivit lite kluven. Kalkbrytningens historia lever kvar i Lärbro. En annan historisk händelse har också påverkat trakten. Eller åtminstone de som var med. För drygt 50 år sedan, under andra världskriget, byggdes ett krigssjukhus här. Det var ju krig på gång i Europa och ingen visste riktigt om Sverige skulle komma direkt med i kriget. Och därför så bestämde de militära myndigheterna att det skulle uppföras ett sjukhus här, precis som man gjorde på andra håll i Sverige. Men vad som skiljer det här sjukhuset från en del andra är att det här blev ett väldigt stort sjukhus. Det blev faktiskt Sveriges största krigssjukhus med 500 vårdplatser. Sjukhuset började byggas 1939 och stod klart 1942. Till en början vårdades mest svenska soldater här för mindre blessyrer, men ju värre kriget blev desto mer märktes det också här. Grupper av baltiska flyktingar vårdades på sjukhuset under kriget, men det var de patienter som kom hit efter krigets slut som skulle etsa sig fast i minnet. I slutet av juli 1945 kom flera hundra personer hit. Människor som suttit fängslade i tyskarnas koncentrationsläger. Vi har dagboksanteckningar där en av vårdarna har skrivit att det var en spökbrigad. De hade tänderna utslagna, framförallt hade de ögonen skadade av cigaretter och rakblad. Och väldigt många som hade ögonskador. En var blind, han hade fått någon form av syra i ögonen. Och framförallt så var de oerhört undernärda. En tid innan koncentrationslägerfångarna kom hände något som med facit i hand skulle komma att kännas väldigt paradoxalt. När kriget var slut och Tyskland hade kapitulerat, det var då som det blev som mest dramatiskt här vid Lärbro krigssjukhus. Då kom faktiskt tyska soldater som flydde för sina liv ifrån den baltiska kusten och ifrån Ryssland. Och uppemot 1000 olika tyska soldater och även kanske en del civila kom hit till Gotland då. Och det är en bit av vår historia som vi inte har pratat så hemskt mycket om. Flera av soldaterna var svårt skadade och sex av dem dog och fick tysk soldatbegravning med svenska soldater i hedersvakten. Och många reagerade på den här begravningen för att det var inte så det gick till när koncentrationslägerfångarna begravdes. Då var det betydligt påvrare och då fanns det inget närvaro av svensk militär. 44 gravar på Lärbro kyrkogård vittnar om det som hände här. Och sedan några år tillbaka finns också Krigssjukhusmuseet som en påminnelse om något som det inte pratats så mycket om. Här var vi ju en del av historien och det har vi liksom skiflat undan. Här hade vi tysk soldatbegravning. Här tog vi emot koncentrationslägerfångar. Det finns en bild här av en fånge, före detta fånge, som har träffat Anne Frank i Bergen-Belsen. Och när jag träffade den här mannen som då fortfarande levde så kände man att oj, vi är ju faktiskt mitt i vår tids historia och vi har inte riktigt förstått det. Nu ska vi tillbaka till Göran Brynse, teknologidoktor vid Högskolan i Dalarna som vi hörde i början av programmet. Och han menar inte bara att det går att minska vår elförbrukning rejält utan också att vi i många år framöver kommer att ha ett stort överskott på el. Elbrist eller elöverskott? En brännande framtidsfråga, inte minst för konsumenterna. När det gäller den svenska elintensiva industrin har den sedan länge sin uppfattning klar. Ja, det är oroande att vi inte tar på allvar den energibrist som successivt blir allt mer uppenbar. Men det finns experter som inte alls tycker att energibristen är uppenbar. Tvärtom. Den nya tekniken kommer att göra att elförbrukningen kommer att fortsätta sjunka. Den har ju sjunkit hela det här århundradet. Den fortsätter sjunka trots att vi har haft en högkonjunktur på 7 år hittills då. Har det verkligen sjunkit elförbrukning? Ja, 2001 hade vi peak elektrisk konsumtion i Sverige, vågar jag påstå, på 150 terawattimmar per år. Nu är vi nere på 143 terawattimmar per år, så det är alltså en terawattimme per år som elförbrukningen har sjunkit. Och nu när lågkonjunkturen kommer så kan man vara säker på
på att den kommer att fortsätta sjunka ett par år till då. Fram till avregleringen hade Sverige vrakpris på el. Därmed växte konsumtionen. Sverige hamnade på tredje, fjärde plats i världen. Svensken gör slut på dubbelt så mycket el som EU-medborgaren i gemen. Med ett ökande elöverskott borde priserna falla som en sten. Om normala marknadslagar skulle gälla, vill säga. Men konsumenterna är uppskörtade av elbolag som agerar på en monopolmarknad, anser Brynse. Något som statsmakterna borde försöka göra någonting åt. Ja, om politikerna äntligen så att säga lägger sig i den här monopolmarknaden då, så ska ju en svensk aldrig betala mer än 35 öre per kilowattimme. Jag tycker inte det. Elbolagen sätter priset på all el efter den sista och dyrast importerade kilowattimmen, säger han. Trots att el från vattenkraftverk är oerhört billig att producera. Däremot så importerar kraftindustrin några skvättar kolkraft från Danmark för att kunna trigga upp priset på spotmarknaden på Nordpol och därigenom ta hutlöst bra betalt. Och det vore ungefär som att ICA använde oxfilén som utgång för sin prissättning på köttfärsen då, så att säga. Nu ska vi till Halland där bra priser och mycket mark gör att hästgårdarna blir allt fler. Falkenberg fortsätter att profilera sig som hästkommun. Men om man ska vara mer sanningsenlig så är alla de halländska kommunerna hästkommuner. Den explosiva ökningen av hästgårdar har skett efter att många mindre jordbruk har lagts ner när bönderna haft svårt att få det hela att gå runt. Halland har varit aningen sent i utvecklingen därför att hästgårdarna har ökat väldigt mycket i Sverige som helhet och framförallt runt storstadsregionerna, och Halland ligger lite granna mitt emellan. Jag skulle tro att Kungsbacka ligger före, medan här nere i Laholm där jag är så är vi någonstans mitt emellan Malmö-Lund-regionen och Göteborgsregionen, och då har utvecklingen kommit senare. Laholm är en av de halländska kommunerna som står för den största ökningen av hästgårdar. 84 stycken på bara 7 år är en 30% ökning, och Katarina Svala är inte förvånad över siffran. Hon köpte sin gård för 10 år sedan. Sedan dess har hennes närmaste grannar blivit 4 hästgårdar som inte fanns tidigare. Men hon tycker det är viktigt att kommunerna tar hand om sina nya invånare. Gårdsägarna är ofta kapitalstarka och kräver en bra infrastruktur och service. Något som Katarina Svala tycker att kommunerna har missat. I takt med att hästgårdarna blir fler har faktiskt ändå djurskyddsinspektörernas anmälningar blivit färre och nästan halverats. Kunskapen bland gårdsägarna som ofta inte har någon lantbrukserfarenhet har alltså blivit bättre. Vi har miljöfrågorna som så att säga i debatten hela tiden, och då blir det ju en ökad medvetenhet på alla håll. Och dels har man också från LRF-sida faktiskt drivit en kampanj om gödsel och gödselhantering och att man ska teckna avtal. Så att köper man sitt grovfoder från en lantbrukare så ska man skriva avtal med den lantbrukaren att den tar tillbaka gödseln. Och då går ju gödseln in i ett äkta kretslopp. Så att det är de här olika faktorerna som gör att det har blivit väldigt mycket bättre. Sport nu. Hopp, barr, bom och fristående. Ja, det är grenarna som gäller för tjejerna i Västerbottens enda grupp för artistisk gymnastik. Alltså det är roligt att få utmana sig själv och ha, alltså det är många roliga saker, så jag tycker alla ska försöka pröva det här någon gång. Jag har prövat med väldigt många andra olika sporter, typ kampsport och sånt, men det var inte riktigt min grej, och sen kom jag till det här och det var väldigt roligt. Så. Har du inte att du skadar dig just där, eller? Man är inte rädd för det? Jo, man är ju det när man ska göra någonting svårt. Men man lär sig ju, och jag har inte gjort någon stor skada än. Så. Artistisk gymnastik är en redskapssport där man utför olika program på redskap. För damer använder man redskapen hopp, barr, bom och fristående.
För herrar är fristående bygelhäst, ringar, hopp, barr och räck som gäller. Matta och hopp tror jag faktiskt. Det är lite roligare. Varför då? Jag vet inte. Jag är inte riktigt... Jag tycker det är lite läskigt att göra på boomen och så. När man ska hoppa upp högt upp i luften och så. Tävlingsgymnastik har funnits på det olympiska programmet sedan 1896. Men det skulle dröja till OS i Helsingfors 1952 innan kvinnorna kunde vara med och kämpa om medaljerna. Nu har ju ni vet ju att alla ni orkar minst 10 stycken, eller hur? 10 stycken benlyft med raka ben. Vi tränar tillsammans, men oftast när man tävlar så tävlar man individuellt och tränar individuellt. Och vi försöker ju se till varje individ också så att varje gymnast kan utvecklas i sin nivå eller i sin takt som hon vill. Kristin Grans grupp är den enda gruppen i Västerbotten som tränar och tävlar i artistisk gymnastik. 3 gånger i veckan tränar de och åldrarna är spridda, allt från 8 till 22 år. Givetvis är det en fördel om man är relativt mjuk och stark och sådär, men vem som helst kan ju börja med gymnastik. Då kan man ju träna upp de egenskaperna. Har du blivit mycket starkare då när du börjar med gymnastik? Ja. Jag är starkare än en kille i min klass. Så. Oj, det var inte dåligt. Nej, han är ishockeyspelare. Han tränar i ishockey. Då har ni sett 2009 års allra första Landet runt. Vi ses nu varje lördag ända fram till sommaren. Ha en riktigt skön vecka. Hej då!